Först börjar jag med denna rollonen från Garnier, och den är då anti-dark circles, och den tar bort mörka ringar, och man kan också använda en concealer. I'll ride my horses to your town. Jag tar ett puder så att concealern, eller ja, min roll-on anti-dark circles håller hela dagen. Och såklart en puderborste på med det. Du tar en mascara, och helst är det bäst nog att använda en vattenfast mascara till skolan, för ifall det regnar så när man är ute. Sedan så kan du ta eyelash and brow wand. Så det är som en mascaraborste. Så separerar du fransarna så att det inte är några klumpar. Sedan så ser jag att man ofta får mascara på ögonlocken. Och tar man bara en torr sån här tops. Sedan så tar du bara ett läppglans, och jag använder detta Gloss Sweetberry från Pierre Rinier nummer 8. Och det är en väldigt fin rosa. Så nu är den här enkla nybörjarsminkningen klar. Och hoppas att ni gillar den. Ni som precis börjat sminka er. Så vi hörs helt enkelt. Hejdå!